God morgon. Välkomna till en ny vlogg. Den här vloggen kommer bli mycket jag och Ville. Och ännu mer jag, för att Tim är borta under hela helgen och jobbar natt. Han kommer hem på söndag kväll. Idag är det fredag den 22 april och jag har hur mycket att göra som helst idag. Men Ville orkade inte gå till förskolan imorse. Han har varit där hela veckan och varit så duktig. Men idag tog det stopp och då får man tänka om helt enkelt. Så jag får skjuta på det jag hade planerat idag. Och sen hoppas jag verkligen att jag hittar någon som kan passa Ville. Så jag kan åka på mötet idag med habiliteringen klockan 3. Robin ska ju också följa med på det, Villes pappa. Men är det så att jag inte får tag i någon barnvakt under den tiden, för Ville ska ju inte vara med på det mötet, då får Robin ta honom och jag får åka. Men jag hoppas verkligen vi kan åka tillsammans, jag och Robin. För jag tror att det kan vara nyttigt för Robin också att få vara med och få insikt i vad som händer och så vidare. Så ja, vi får se hur den här dagen blir. Jag hade egentligen möte också med min koordinator idag. Vi ska fixa en massa såna här tråkiga saker. Papper och fakturor och sånt där. Då. Känner jag att det ligger över mig nu. Med tanke på att jag måste vara hemma och ta hand om Ville. Men det är prio ett. Så det blir bra. Jag och Ville ha en bra plan idag. Vi ska mysa till det helt enkelt. För sen åker ju som sagt Ville till sin pappa. Och blir där till tisdag faktiskt. Den här veckan. Let's get this day started! Ville, vart är du? Excuse me, what? Men du, vad är det där för nå? Det är en massa pengar när jag fick av Moa. Jaha. Du, vet du vad? Ska vi ta en promenad sen och ta med bollen? Och gå och sparka lite fotboll kanske? Det är fint väder idag. Wow! Har vi någon fotboll eller? Ja, där. Va? Wow, du har ju en. Vad tror du om det då? Fotbollsmatch. Ska vi köra en match? Men först ska vi fixa dagens schema tillsammans. Kom. Idag är det fredag. Idag är det fredag. Då ska du till pappa ikväll liksom. Där ja. Mm. Vill du leka på ditt rum idag? Här kan vi se om vi hittar några bilder som passar dagen. Har vi ingen boll? Eller leka? Ja, men den kanske vi kan ta då. Att vi tar lekparken, men vi ska egentligen spela boll. Sätt upp den då. Vi ska äta dem. Det ska vi göra. Och sen efter det så kommer pappa. Så, nu har Ville satt ihop den här. Ja, vi tar bort den. Okej. Okay. Och så vi sätter ihop. Men när ska vi äta då? Klockan 10:30. Oj, det är ju typ snart. Herregud vad bra, Ville. Nu har vi gjort dagen. Vet du vad? Mamma ställer en timer nu på 15 minuter. Om 30 minuter. Eller om 5 minuter. 5 minuter? Men jag tänkte du skulle få leka. Vi kan ta... Okay. Eller 13 minuter. 13, okej. Okay, då har vi förhandlat då. Mm. Ja, så får du leka på ditt rum så ska mamma gå på toaletten och göra sig i ordning tills vi går ut sen. Okej? Okej, ja. High five. Kan du säga få helvete? Få helvete. Nu är vi redo. Nu har vi packat med boll, filt. Var ska vi nu? Till lekparken. Nej, vi ska väl gå och hitta någon fotbollsplan att spela på. Fotbollsplan? Ja. Det måste vi gå. Ja, det blir perfekt. Let's go. Har du snabba skor eller vad säger du? Men du, man får ju inte springa när du åker bilar, vet du. Nej. Jag vill i alla fall köpa med mig en kaffe om vi ska spela fotboll. Så det ska vi göra. Vi ska gå till Café Focus som ligger mitt emot vår nya lägenhet. Så jag tänkte vi skulle passa på att kanske visa hur vackert det är på utsidan dit vi ska flytta. Dit ska vi flytta. Nej, jag skojar bara. Här. Alltså, it's so inbjudande som man nästan får rysningar. Mm.
ser ut som att det har brunnit ner liksom. Noll personlighet. Men det blir fint. Bästa kaféet i stan. Ha! Det där är kungen. Hej! Ska du berätta vad du vill ha nu då? Jag vill ha en sån. En sån där litet monster eller vad det är? Ja! Oj, förlåt. Det är en groda, Ville. Nu ska vi bara hitta någonstans där vi kan spela fotboll, Ville. Fika. Var det kul att spela boll? Du är duktig. Du kan ju verkligen kasta superhögt. Ja. Jag lyckades fixa barnvakt till Ville när vi skulle på möte. Men Ville total vägrar åka hem till någon annan idag. Det är lite känsligt idag. Så jag får åka på möte själv och Robin får ta Ville. Känns det bättre? Jag vill inte åka till Ville och Sebbe. De är jättesnälla, men du vill hellre vara med pappa, är det eller? Mm. När jag var liten, när jag var viktig och Sebbe. Ja, det gick jättebra. Men du blir lite orolig idag att du... Jag vet, jag känner dig. Du är lite orolig. Vi kan åka dit en annan gång. Jag vill inte... Nej, men vi kan åka en annan gång. Nej. Var ska vi nu då? Vi ska kasta boll. Nej, vi ska ju till lekparken. Jaha. Hon jobbar. Blir du taggad nu? De här figurerna ser ut som, inte vet jag, någon snus som har torkat. Vad är det du sitter på där för någonting? Ett snus. Är det en snus? Ja, det ser ut som en snus med ögon på. Här har vi två sprängfärdiga finnar. Vad vill du göra? Vet du vad? Mamma vill gärna sitta här lite en stund. Du kan försöka att leka själv, William. Det kan komma lite. Kolla, Ville. Alltså, det luktar snygging här inne. Alltså. Jennifer kanske. Din frisör, mamma? Ja, inte vet jag, sa jag. Hon försvinner bort ibland. Ja, visst. Jag har köpt lite grejer. Så himla vårigt. Det var in på leksaksaffären. Vill du in på leksaksaffären? Nej, Ville. Jo, jag tycker om att gå in. Ja, men du, 10 minuter kan vi vara där inne. Eller 11 minuter. 11 minuter, okej. Okay. Mamma sätter en timer på 11 minuter, då. Mm. Jag ser in på att klippa gräs. Ja, jag kan. Tryck på hans fot, så att säga. Jag har sett en sån här hemma. Nu ringer larmet. Nu ska du gå. Jag har sån här hemma. Ja. Dags att handla lite pannkaksingredienser. Vad tror du man har i pannkaksmeten då? Är det ägg där i, eller? Ja. Och mjölk. Och mjöl. Ja, vi måste ha en skål också, ja. Helt rätt. Men det har vi hemma. What do you have there? I don't know. You don't know? Is it strawberries? No. It's a raspberry. Raspberries, yeah. Raspberries. Can you get... I think it's called s'more in English. Oh. Hey. Is it heavy? Yeah, that's heavy. Can you find sugar? Ooh. Can you find milk? Milk. I think it's somewhere here. I don't know.
Oh, this one. It's egg. Be careful with eggs. I love eggs. You love eggs. Yeah. Mm. Oh, så mycket att bära igen. Och du bär ingenting du. Som vanligt. Lilla latmask. Nu ska vi ta och göra pannkakor. Vi ska leta reda på ett recept nu, Ville. Ska vi ställa det här? Då gör man så här, så skriver vi. Och nu ringer Tim också. Hallå? Hallå? Nu är du med på YouTuben här. Oj, oj, oj. Ja. Nej, jag kollar ju på bilden. Sen är vi träffade. Fan vad nykär man vill ha. Vadå? Jag är fortfarande nykär. Ja, jag är det också nu efter att jag kollar på bilden. Och nu ska vi... Vad ska vi laga nu, Ville? Pannkakor. Ja, vi läste ju boken om Pettersson och Findus igår när de gör pannkakor. Så det var liksom... Det var skrivet i sten. Det gick inte att göra någonting annat än pannkakor idag. Nej. Åh, nej, vi saknade jättemycket. Okej, nu ska vi se. Pannkakor. Recept. Kolla. Va? Har du tvättat händerna? Lukta. Nej. Jo. Säkert? Ja. Lovar du? Man får inte ljuda. Har du tvättat händerna? Ja. Lovar du? Mm. Ljuger man då blir mamma ledsen. Jag kan lukta. Du har tvättat händerna? Mm. Okej. Okay. Ja, då litar jag på dig. Jag vill ha. Mm. Tar du den? Och vänta. Och. Ah. 2,5. Jag kan smaka. Nej, lite jag orkar det. Det är inget gott det där, eller? Var det? Ja. Så mycket nu. Jag skakar lite så här. Shake it, shake what your mama gave ya. Så. Snyggt, Ville. Sen ska vi i med mjölk. Men... Jag vill smaka. Det smakar det där. Lite mer ägg. En till. Boink. Vad häller vi då? Det blir en pannkaka. Wow! High fives! Vad ska du ha på då? Jag vill ha ketchup och... Ketchup? Ja. Ska du inte ha socker och sylt och hallon då? Ja, det kan jag ha. Börja med lite sylt då. Mm. How did it taste? Was it good? Nu äter du hela tiden, okej? Okay? Ja, jag ska äta hela tiden. Det är bra att du har koll på mig. Nej, vi väntar på dig. Va? Vad säger du nu? Skål då för en jättemysig dag. Hörrni, nu ska jag faktiskt åka på möte med habiliteringen och förskolan. Och Ville ska vara med sin pappa, ju. Då du totalt vägrade åka iväg. Ja, det gör vi. Ja. Så det händer nu. Så tänker jag att efter mötet så ska jag berätta vad vi har pratat om och gå igenom lite snabbt. Så häng kvar. Så ses vi efter mötet helt enkelt. Nu är jag på habiliteringen och väntar väl på att komma in på möte. Lite nervös för jag vet att jag känner ganska mycket oro kring hur de har varit med William på förskolan. Men jag ska hålla mig lugn och vara formell, vuxen och mogen. Så ska det här gå bra. Hej och hå! Nu är jag hemma från mötet. Ni får ursäkta kaoset här, men så här är det. The real deal. Okej? Det gick hur bra som helst. Ni som har följt mig ett tag, alltså ni vet ju att jag har haft problem med förskolan. Och det mycket det här har varit med Williams stöd i hans autism, att jag inte har känt att det har blivit gjort. Och hur viktigt det är att liksom göra det vi har sagt liksom, med specialpedagoger och psykologer och sånt för habiliteringen. Vi har ju kommit fram till egentligen att William liksom ska, han ska ju ha stödbilder inför varje moment så att han förbereder sig på det som komma skall. Även att innan man byter aktivitet ska han bli förberedd liksom med en timer eller ja, något dyligt. Och det här har ju varit problem för jag har uppfattat att det inte har blivit gjort. Och ja,
jag har ringt och tjatat och känt mig så jobbig och det har blivit någon konflikt och jag bara, det är inte alls känns som att jag riktigt har mått bra av att lämna honom där. Men sen jag kopplade in rektorn så har jag blivit väldigt ordning och reda. Så glad för det. För nu helt plötsligt, nu känns det som att William är mycket glad när han kommer hem. För att han var så trött innan han kom hem från förskolan. Och jag fattar ju att det har att göra med att han har det jobbigt på förskolan. Men han visade inte det. Barn med autism är ju väldigt duktiga på att anpassa sig i olika miljöer. Så här gör man på förskolan, men då ska jag ju bara göra det som görs. Så springer ett barn iväg, så springer han efter, men han vet liksom kanske inte varför alla gånger. Och skulle de inte förbereda honom och bara, ja, nu ska vi gå in. Att alla bara springer och han springer efter. Att det där bytet kan göra att det blir jobbigt för Ville här inne, bara att han inte visar det. Och det är de här sakerna som jag som mamma, som jag vill undvika. Jag vill att han ska vara förberedd och ha alla medel han kan för att orka med så mycket som möjligt. För sen ska ju han in i skolan sen. Och har han då den här möjligheten att få stöd och efter hans behov, så kommer ju även skolgången att gå mycket, mycket bättre än om han inte skulle få det. Så för mig är det bara så här, jag vet inte om jag gör för mycket nu, eller om vi gör för mycket med habilitering och alltihopa. Men det är ju ändå inte förgäves, tänker jag. Det är inget barn som kan ta skada av att få mer, alltså få massa hjälp bara helt enkelt. Ville är ju enormt smart och har ju sjukt mycket så här egenskaper som ett barn i hans ålder inte besitter. Så det är också grejer som vi lyfter fram idag. Vi pratade mycket om hans språkkunskaper och även hans intresse för att räkna siffror, alfabet och så vidare, stava. Och det här ska också liksom bli en liten, ja, en liten grej vi ska ta med nu. Att kanske jobba på lite mer. Alltså lyfta fram de här grejerna som han faktiskt är jävligt bra på. Sen har vi också, jag har fått verkligen bekräftat idag att alla gör det de ska. Liksom. Det känns väldigt skönt. Och det har ju förskolan visat nu i 2 månaders tid. Eller 1 månads tid kanske, rättare sagt. Så har det känts som att de har tagit till sig av min information och gjort det de ska. För nu får jag mer tid vid lämning och hämtning. Vi pratar mer, så hur har dagen varit, hur har William mått? Har han ätit bra, vilka har han lekt med? Så att jag som mamma har någonting att återkoppla med till William när jag kommer hem. Skapa en konversation. För han berättar ju inte för mig vad som har hänt där borta. Utan det som har hänt där, det är där. Så det är också så skönt att få en överlämning. Kanske få bilder under dagen. Så att jag som mamma kan ta fram de bilderna och bara, kolla här, det här har ju du gjort idag. Ja, just det, ska vi prata om det? Och det har ju inte gjorts förut, fast vi har bett om det. Men nu görs det ju. Och jag sa det också, när man ger man ris, ska man också ge rose. Så de fick jävligt mycket ris. De blev piskade med ris förskolan. Jag bara smackade dem rödblodiga. Men idag, då fick de en bukett rosor och sen sa jag, bra jobbet, ni gör det ni ska. Jag tycker det är självklart från början. Men man ska också göra det, för då blir de så här. Det är så här lite psykologi, omvänd psykologi. Man ger en bukett rosor för att de ska fortsätta jobba bra. För det ska man ta för givet. Nej, det ska man inte. Man ska ligga på. Och det fick jag även höra idag att det var bra att jag låg på. Tyvärr måste man göra det ibland. För det är jag som känner han bäst av alla människor han har i sitt liv. Och jag har rätt. Det är svårt att säga det som förälder. Att jag har faktiskt rätt. Men jag säger inte att jag kan allt, men jag kan mitt barn. Där har jag rätt liksom. Jag vet hur han känner i vissa situationer. Det räcker att jag bara ser i hans ögon så vet jag att det är oro. Eller om det är lycka liksom. Barn med autism är ju väldigt så här i sättet att vara på. Man ser inte så mycket känslor. De har svårt att visa känslor vissa. Sen är det ju olika grader såklart i autism. Och Ville har ju en ganska låg grad autism. Så att det är ju klart att när han väl visar känslor så blir man ju jätteglad att liksom, wow, nu visar han känslor. Och det är ju för mig han gör det mest. Jag frågade idag, har William någonsin gråtit på förskolan? Och nej, aldrig. Och det är också så här, det skrämmer ju mig som mamma lite. För att han liksom inte liksom vågar gråta. Det är klart man blir orolig för det. Man vill ju typ att han ska visa känslor för pedagogerna. För då vet man också att han får ur sig det. Men det kommer ju när han kommer hem. Så det pratar vi lite om idag, hur man liksom, att om han ramlar till exempel, att man kanske bekräftar och frågar, precis som man gör med mindre barn, att man frågar, gjorde det ont? Är du ledsen? Och så vidare, istället för att bara, oj, gick det bra? För han bara, vadå gick bra? Jag har ju ramlat, det går väl inte bra? Eller alltså, för han blir det liksom fel, men att man verkligen bekräftar hans känslor, och det lovar de att det skulle de bli bättre på.
För att där det är ganska obvious att man får en känsla när man ramlar liksom. Och jag vet ju direkt när han ramlar, jag ser liksom hur det vattnas, men han suger tillbaka, så kommer jag då och säger, så jag ser att du har ont nu och det är okej. Han bara ja, liksom, då kommer det. Och då vill han liksom visa att det faktiskt gjorde ont och sen går det över. Men jag tycker det är viktigt att han får ur sig sina känslor, för att det är sällan det händer liksom. Sen gick vi igenom lite så här utveckling, pratade mycket om liksom vad vi tror vi behöver jobba med. Och det var lite det här med språket. Han väljer ju vilka han pratar, man pratar inte så mycket på förskolan. Också det här att prata lite engelska med honom ibland, för det gör de inte. Han sa att han pratar aldrig engelska på förskolan. Han sa att nej, om ni skulle prata engelska med honom, då skulle han svara på engelska. Så det är också lite sånt man kanske kan plocka upp ibland, sa jag. Det skulle de ta med sig. Och sen så pratade vi lite även om att jag och Tim ska få komma och snacka. Snacka? Vad sa jag det? Jag bara, jag såg på tiden, jag bara fan vad länge jag har snackat, så sa jag snacka. Vi ska få komma och hälsa på och titta, skulle jag säga. Sitta och liksom bara kika hur det går till en dag på förskolan. För nu har det ju varit pandemi så jävla många år, känns det som. Så man har ju inte fått inblick i hur det faktiskt funkar på fältet liksom. Utan jag som förälder har bara fått höra att det går bra. Och du vet, jag vill säga, vad är det som går bra? För att jag kan ju också se när vi sitter där att oj shit, men han tycker inte om det här. Och så kan jag bolla det med dem sen. Fast de kanske tror att han tycker om det. Eller att han, här blir han obekväm. Så att det ska vi göra. Och det känns väldigt, väldigt skönt. Mm. Något annat, jag tänkte att jag avbryter, jag har ändå pratat i 9 minuter om det här. Helt sjukt, jag skulle kunna prata om Ville i evigheter. Vänta, om Ville tar det. Så det är fredagsvinet. Fredagsvinet, jag dricker vin på vardagen också. Men det låter bättre att det är en fredagslag och jag dricker vin på fredag. Tyst nu, ska jag sluta. Så. Jag tänker mig att jag skulle kunna prata om honom i evigheter. Men vi stoppar där för den här gången. Jag fick ett samtal förut. Ifrån en tjej som jag träffade på krogen för några veckor sedan. Hon är med i den här festvloggen. Hon står och diskar i typ en frekvens på typ 2 sekunder, 1,5. Hon bara, nej, står och diskar där. Och hon skrev till mig idag och bara, hallå, vad gör du ikväll? Jag bara, nej, jag ska ha ett möte bara med min koordinator. Sen så har inte jag någonting mer att göra. Hon bara, ska vi gå ut? Jag bara, ja! Jag blev skitglad. Så vi ska gå ut ikväll. Och imorgon ska jag spela in TikToks hela dagen med Olivia. Och hon är ju Dalarnas typ största TikTokare. Sen kommer jag. Så det blir kul. Och hon dansar väldigt mycket, som ska lära mig dansa. Herregud, hur ska jag? Ja, men det har vi ju sett att jag kan. Jag har ju the moves. Sen om jag kan hålla en koordinat... vad säger man? Vad säger man? En dans, att man har koordinationer. Vad säger man? Skitsamma. Koreografi. Pling! Så det ska bli skitroligt. Jag tänker mig typ att vi kanske avslutar den här vloggen här. Vi bara ge en kram så. Kom. Och så ska jag tacka på dansk. Jag har lovat det teamet att jag ska alltid på det dansk. Jag ska säga så här. Tack som fan för 4000 prenumeranter. Det är för fan en dejlig siffra. Och tack till alla som tittar, som prenumererar, som likar och delar. Det är för jävla nice. Och jag önskar dig en riktigt trevlig dag. Och ett gott nytt år. Så hörs vi nästa gång. Så ska jag timma inte här. Okej. Kom närmare. Kom närmare, säger jag. Ja. Kom närmare. Så ja.